Nej, men god kväll, fru Matpatrullskan. Låt mig få bjuda på våran fina majs. Tackar, tackar. Det är Östersjöns finaste majs. Tack, tack, ja. Tack, tack. Lite paprika, kanske? Nej, ingen paprika. Nej, ingen paprika. Mamika, kanske? Okej, okay. Nej. Nej, förlåt. Jag ber så mycket om ursäkt. Tackar, tackar. Morötter, så heter jag. Tackar, tackar. Sådana här fina morötter kräver champagne. Men vi skickar en låda till hytten. Tackar, tackar. Låt mig få ta brickan och visa dig till bordet. Okej. Okay. Tackar, följ mig. Blir det här bra? Utsikt över diskon. Tackar, tackar. Ja, tack. Sitter ni bekvämt? Tackar, tackar. Får man slå sig ner bredvid och dinera med damen? Du är inte klok. Du är precis som Uno. Du borde spela teater ju. Annars då? Jo, det är bra. När slutar du ikväll? Ja, sånt vet man aldrig som bussiga Uno säger. Jag tänkte ha fest hos mig. Jaha. Kommer du? Ja, visst. När då? Kommer du klar? Ska jag ta med mig något? Nej, jag bjuder. Åh, tackar, tackar. Mm.